Detta har hänt. Nu! Hanna gjorde något nu. Hihi! Vi skyddar den. Ja, kan hon hjälpa? Men det var ju lätt. Första rummet klarar vi. Ja, fast nej, det var inte lätt. För att en nyckel. Ja, den nyckeln ska vi ha öppna nästa rummet. Och så fortsätter det. Ja, saken är att det kommer ju komma så här spöken i varje rum nu. Så jag kan väl gå först och döda. Jag vet inte ens ingen i dörren. Okej. Vem är det här nu då? Åh, oh, vad är det här för fint? Hanna kommer överleva längst eftersom hon... Ja, eftersom hon aldrig inte ska genom. Jaha, du lite kött Hanna, om du vill ha. Oh my god, tack. Jag kastar lite till dig. Fick du eller? Ja. Jag har en potatis också. Vänta, jag måste försöka flytta. Eller... En potatis. Men Hanna, du kan ju inte bara inte hjälpa till nu. Nej, men jag försöker hjälpa till. Okej, okay, ska vi köra eller? Ja, nästa rum. Okej, sen. Hanna, kör då! Kom med! Aj, jag kommer inte! Men det är en grön jävla som gått på mig. Ruffa, varför hamnar jag inte för er igen? Hamnar du? Vad? Alltså typ hos Toad. Gör du det? Ja! Alltså, hur gick det till? Jag vet inte. Jag slogs med gröna spöken. Bara... Jävlar, det här spöket var ju riktigt snabbt. Och så har vi ett här också. Alltså det här är så laggigt, jag uppdaterar man launchen. Jag kan kolla om jag måste uppdatera. Nej, men nu hamnar ju där igen! Hur? Ja. Hur? Jag vet inte. Men kolla om jag har något. Nu är jag ju inte så långt bak så det är lugnt. Men du tänker sen du är typ så här rummet 10. Jag bara springer runt i hela mansionet och komma tillbaka igen. Du har någon så här räddare som typ så här hjälper dig. Jag kan byta ut min sån. Allt är uppdaterat. Nu åt jag giftig eller rått kött så jag blev förgiftad. Ja, attans. Det var när jag tryckte på den här dörren som jag hamnade i början. Alltså? Ja. Fick ni någon nyckel eller något? Jag har inte fått någon nyckel. Nej, men han är här igen! Jag tror det var Hanna som fick nyckeln den här gången, om inte du fick nyckeln. Mm. Men vadå, det är inte kul! Nej. Hur hände det här? Nu gjorde jag inte ens någonting. Alltså, jag klickade inte ens. Jag bara stod här och bara... Jag tror vi ska dit. Men nej, då kommer vi bara tillbaka. Nej, men jag fick en hallway key. Vad är det då? Ja, det funkar inte i den dörren som var där. Jag har ingen. Det här kanske. Men vadå, Hanna, det var ju en dörr där. Ja, det här. Ja, men det var inte knappt där typ. Alltså jag har 3 hjärtan, jag är typ desperat behov av mat. Kan vi inte fuska fram lite sånt? Här nere! Ja, men jag har ju, du kan ju få gott kött av mig. Eller det kanske är därför jag hamnar här hela tiden då. Här får du. Det är ju en dörr här nere. Det är ju en dörr här nere. Kom. Ja. Ät lite spök. Försöker ge mig spöksaker. Ja, ät lite spök. Nej. Gärna. Jag kunde slå på Toad. Ja. Kom nu! Men vad som händer om man dödar? Men nu kommer jag bli skithungrig. Kom nu, muppar. Ja. In, vad gör du? Jag letar efter ett. Man kan ju öppna dörren åt mig. Ja, så. Så att det lägger, alltså det är typ hackat här, så det är inget. Är det hit jag ska? Jag tror inte det. Det kändes som att det skulle vara den dörren i hörnet, ja. Alltså. Jo, men jag tror att det är dörren där i hörnet. Vi skulle liksom fortsätta i alla rum. Ja, det men Hanna kom då. Varför fick du för dig att du skulle gå bort? För att det var en vägg där. Ja, men det var ju inte en dörr. Really? Bakom den. Var det inte helt bakom dörren? Au! Alltså skynda ut det här rummet nu innan jag åker tillbaka igen. Hanna, for fuck's sake, du behöver inte äta igen! Det var jag som nej! Jag försöker komma igenom dörrarna! Nej, men nu hamnade jag här!
Nu, ja! Nu var jag som blev teleporterad. Ett CP. Vad fan. Vi klarar oss utan dig, hejdå. Ja, gör det. Oj, jaha. Kom då. Ja. Ja, då kör vi. Ghostbusters. Ja, Todd. Det är Todd som är här. Oh. Inte Todd. Todd. Varför står ni i vägen? Wow, wow. Mario, where are you? Wow. Ha, Star Knight of Crimson M92. Yes, Star Knight of Crimson M92. How lucky that you found me. I feel so much better now. Please, please, please save Mario. I looked everywhere. I can't find him. Where is he? Oh, where is he? Okej, okay, nu är vi på någon liten jävla balkong. Ska vi typ hoppa ner här, eller? Ja, jag tror det. Någonstans. Men det går inte att hoppa. Nu då? Jag hoppas det inte är någon jäkla epic jump. Det kanske är nu vi ser in i den dörren där i början då. Ja, kanske. Borde jag checka, eftersom vi hamnar där hela tiden så, eller så här. Det måste ju finnas en mening med det. Ja. Alltså de typ bara så alltså, oj, nu hamnar jag här i början. Funkar det han eller? Au, vänta. Jag försöker. No. Nej. Men vi testar vad alltså, här. Alltså vad är det här för CP-spel? De tror typ att man ska kunna allting utan till. Men jag han är lite... Alla har faktiskt inte spelat det här Luigi's Mansion. Nej. Testa du kan prova på två ställen dessutom. Här funkar det ju. Vart? Här. Här uppe. Okej. Okay. Horror. Brr. Ja, ah, det är ju silverfiske. Vänta, jag kommer inte igenom. Vad tror du välja? Vad ska vi? Här finns det typ 300 dörrar att välja på. Vi börjar med den här närmast. Ja. Späcka. Späcka. Jävlar vad fort det går. Alltså jag kommer inte ens igenom dörren. Vad är det här för tid? Vad inne är filmen? Nej, men han är en jävla katt här också. Vänta, va? Han är attackerad. Du dog ju. Ja, men för att försöka döda den där jäveln med blå tröja själv då? Jag håller på. Han dog. Ja, men det var ju för att jag hade gjort förarbetet typ. Jag måste få upp mitt liv lite nu. Jag hade bara två hjärtan kvar. Ja, men lämna mig död. Hur fan ska vi göra nu? Men då följer ju Emlan efter och hjälper oss i luften. Really? Okej. Okay. Så vi får ju fortsätta utan Emily. Ja, men the struggle är bara att jag har ingen aning om... Åh, omedelbar hälsa. Nej, the struggle är att, vad heter det, hon är bättre än mig. För att det laggar som fasen. Struggle är att jag är mitt ute i ingenstans, så nu vet du mitt lokalsinne är. Ja, men nyckel. Master bedroom key. Men vadå, jag gick över bron. Och då ska det ju bara vara gå rakt fram ju. Ja. Men det funkar inte riktigt så. Nej. Jag hamnar inte vid the mansion. Ska vi man kanske hamnar i någon så här alternativ värld typ. Nej, men det tror jag väl inte. Du kanske åkte åt lite fel håll. Ja, men jag har... Ja, jag testar. Jag går över bron. Mm. De kan döda mig också. Om jag typ blir en av dem. Hur ser det ut med hälsa, Anna? Jag klarar mig. Om du får ta de där silverfiskarna för den där gasen. Jag vet inte riktigt vad det ska. Jag kan ju bara glida igenom alla vinklar och sånt, så det är lite så här knepigt. Man typ glider ut där man inte ska och sånt. Nej, vänta. Jag har gått för... Hallå, men jag lämnar spelet och går in igen. Mm. Jag vet jag inte. Då hamnar jag nog på igen. Hur många... Det lagar inte lika mycket. Det kommer ju bara... Ser ni mig? Nya silverfilmer. Ja, jag ser det. Men vad ska vi då? Wrath heter den. Ja, jag sätter ju död allihopa. Vänta, jag kan tjuvkika här inne så om jag ser något. Jag har nyckeln, men jag vet inte vart den ska. Ja, men klicka på någon av dörren. Jag tror inte ni kommer kunna komma in här. Nej, det funkar inte. Det är där de här råttor. We have a rat, shit.
Vad ska vi? Men vad vill ni jävla råttjävlar? Jag ska kolla här. Det går att låsa upp här och så vidare. Här längst in ska vi. Att jag dödar råttorna så. Så. Men jag måste... Ah! Vad skrek då? Du skrämde livet i mig. Här står break. Det var ju ingenting här redan. Break me. Hallå, han är här. Men där är han ju ute på balkongen. Ja. Där dör boots. Men det står ju... Hallå, hörni, kolla här. Ja. Där står det break me. Fast jag förstår inte vad det är man ska göra sönder. Är det det här glaset eller vad? Kanske, vi får gå och testa. Vi hittar ett rum här i alla fall med lite saker. Ja, men här står det ja. Break me. Jo, men det har du rätt i, för man kan ju liksom... man kan ju ta sönder... Nej, men han är ju foja här, vad fan. Jävla skit. Oh dear, such a draft. Vänta, hamnar du där? Det är spök här och jag är helt ensam. Ja, jag ser det. Det här rosa tröja på sig. Jag känner mig inte så bekväm. Men alltså, inte... Nej, vad händer nu? Jag kommer. Vad händer? Jag typ sitter fast i någonting, jag kan inte röra mig. Det är spöket. Lydia. Lydia, nu dör du. Wow, det finns någonting. Kunde inte ansluta till server, jag kan inte ansluta nu. Nej. Du sa, kunde inte ansluta till server, inte av min spel och utilisation. Prova att starta om spelet. Okej, okay, så server, starta om spelet. Så. Easy. Här är nyckel. Nösiki. Break me, my... Nej, nu hamnade foyer igen. Jävla skit. Kommer man igenom det fönstret där, Hanna? Nej, det är typ bara fullt med stenar. Ja. Men jag fick en ny nyckel så att vi kanske ska in hit någonstans. Yeah. Inte din jävla flashlight. Hit, ja, det funkade. Är det fler spöken där inne? Vart försvann ni någonstans? Va? Nästa rum. Det är det namn. Det är jättekul. Det står i dörren, Hanna. Det är två stycken spöken. Ja, ta den där omedelbara hälsan. Ja, gör det. Två stycken... De var ju lätta. Ja, det var ju lätt. Easy peasy. Ja, vi är omedelbara hälsan igen. Fast någon annan kista. You wanna play with me? Oh, oh nej, wait. Det kommer säkert. Oh, you gave me an Owie. I just wanted to play with you. Säg inte att det kommer någon sån boss. Why do you always have to be bigger than me? Well, now go. Vad hände? Ah! Vad är det här nu då? Det är inget intressant här i alla fall. Vad händer? Det är någon boss här i närheten. Jag ser den. Här. Ja, här. Ah! Helvete! Åh, jag är på att dö! Det kommer typ paket ifrån den. Nej, vänta. Jag satt döda där. Yay! Ja! Jäkla assa. En nyckel. Main hallway key. Brr. Men sen brr. Jag antar att ni ska ut härifrån nu igen. Ja. Där gjorde det. Nu är det tänt här uppe så... Är det tänt? Jag var ju tvungen att ta en för laget då. Ja. Japp. Det är lugnt, jag flyger med er. Vem är som brrra? Brrr. Det här nere nu då. Main hallway, det låter ju som det. Det är här det börjar. Ja, här är massor med dörrar här innanför. Så det är det här jag ska låsa upp här nu då. Åh, det funkar. Välkomna. Jag är den här. Tackar.